Den ska stå där, adventsstaken, men den är släckt, va? Välkomna tillbaka till Lennart i Malmö. Till YouTube-kanalen som håller igång med politiken i Sverige. Vi har ju en regering och den regeringen fick vi ju sent om tider efter valet 2018. Och det vi ser idag är ju vad som Sveriges befolkning har röstat på. Eller hur? Det är så mycket. Och frågan jag ställer mig egentligen, va, så ända in här i det innersta utav det absolut innersta i mitt svenska hjärta är: varför fördärvar de landet? Vad vinner man på detta? Vad vinner man på att slå sönder ett utav planetens allra bästa länder en gång i tiden, med trygghet och svenska folkhemmet och lugnt och stilla, och vi var duktiga på att jobba och vi var erkända och så vidare. Idag är det ju mer eller mindre katastrof. Och jag körde förbi Nobelvägen vid Nobeltorget. Jag var på posten, för det är väldigt nära. Och då har de alltså sprängt där, va? Det är alltså en fyrvåningshus längs en större gata som går nästan, den går alltså rakt genom Malmö, Nobelvägen. En sån här riktig gammal gata som är bred och fin. Den börjar liksom vid, när man kommer nerifrån Näset, ni vet, och det hållet, Trelleborg, Vellinge, Ljunghusen, Skanör, Falsterbo, och så kör man in i Malmö. Så kommer han till något som heter Dalaplan. Och sen börjar Nobelvägen där. Så går den rakt österut. Rakt igenom stan, kan man säga. Och det här fyrvåningshuset är ju ett vanligt bostadshus. Och de här gamla husen, de byggdes mycket att man byggde liksom garage till bilarna. Så mitt i huset är det en garageport och så kör man ner med bilen där. De har sprängt bort hela porten. Och sen till vänster om porten var det ju en bostad. Det är sprängt där också. Och där låg ju en väldigt ung flicka, 12 år, och sov. Ja, det är ju sprängt lite överallt. Det är en rejäl sprängning. Malmö är Sveriges absolut mest kriminella stad. Det är sanslöst. Jag ska delge er en film också så småningom. Som idag, 20 år senare, den är gjord 1999. 20 år senare hade den varit fullständigt otänkbar att producera. För det är SVT som har faktiskt har producerat den 1999. Ni ska få se 6 minuter ungefär utav den. Och så kan ni ju tänka tanken att, ja men, då såg det ut så. Hur ser det ut idag? Jag läste också och tog del av den här enorma globala nyhetsrapporteringen som handlar om allting. Men jag försöker ändå hålla mig i Sverige. Filipstad. En liten ort med 10 000 invånare. 2 000 av dem är av icke-svensk härkomst. 10 av de 2 000 har ett arbete. Resten får bidrag. Nu håller på Filipstad om gå i konkurs. Och man kan ju undra, sa Flundra, om alla de här jäderna är några galna, vansinniga politiker, helpsykopater som med berått mod håller på att sänka vårt land fullständigt. Man kan ju undra hur många sådana här mindre orter, eller även större orter, som ligger precis och balanserar på
precis som kommunalrådsordförande Filip Stad sa, att ja, det är väl bara till att lämna in en konkursansökan. Det här är ju inte riktigt korrekt. Det här är fullständigt vansinnigt. Och nu ska vi höja skatterna igen, för att pengarna, det rinner rakt igenom händerna som kvicksand bara. Eller sån här fin sand man har på badstränder. Det bara rinner igenom. Är det klokt? Hur kan man med brått mod importera någonting så vansinnigt som den mångkulturella mångfalden, som har en åsikt som heter islam, i ett kristet land där vi tror på helt andra saker, har helt annan kultur, har helt andra seder, har helt andra bruk. Allting är annorlunda. Vi firar jul och vi äter skinka. Vi dansar kring midsommarstången och hoppar små grodorna. Vi äter ägg och nu är det påsk. Hur kan man importera detta? Hur kan man tro att det är raketforskare och kärntekniker och överingenjörer och överläkare och översköterskor och rymdmänniskor och när nästan allihopa är analfabeter och kan inte prata, är inte intresserad av att lära sig språket, är inte intresserad av att integrera sig. Frågan är vem som sprängde idag i Malmö. Det kan man ju ställa sig den frågan. Jag kommer tillbaka igen med mer saker. Man blir ju fullständigt med lappadockor. Man blir ju fullständigt tagen här inne. Hur kommer det se ut om 5, 10, 15 år? Hur ser det ut då här? När det ser så jävligt ut som det gör idag. Jag har en bekant som också bor en bit ifrån mig. Som jag ofta besöker. Där är ju sån här, ni vet, de här vajerräckarna som delar vägen. Den här 2 och 1 körfälten. Här är ett vajerräcke. Det har alltså varit nedkört typ i höstas. Och det är fortfarande nedkört. Det är ingen som reparerar det. Och det kommer nya sådana bitar som körs ner. För vi kör ju som, jag vet inte vad, vi kör ju inte riktigt bra ibland, så vi kör både ut och igenom. Men lagat blir det inte. Det finns inga pengar. Det finns inga pengar att laga detta för. Och till och med att det var hål i något staket, så att det var ett litet barn som sprang ut och blev dödat av tågen. Staketen lagas inte heller. Ingenting lagas. Det är helt galet. 2022. Det är sista valsen. Absolut sista valsen. Och jag får hoppas att Sverige inte brinner upp helt innan 2022. Jag måste ner till 20-åringen till morfar igen och säga: jag är glad att ni inte är här. För att ni hade varit förtvivlade. Mer än vad jag är. För inte att prata om mormor och morfar och farmor och farfar och de övriga som slet så in i helvete. Ha det!